Vilket eller vilka av följande påståenden är sanna? Jag ska motivera svaret. En primitiv funktion till en polynomfunktion av grad 3 är alltid en polynomfunktion av grad 4. Och då är det så här att den primitiva funktionen har ju ett högre gradtal än funktionen. Vi höjer ju exponenten ett steg. Så det här kan inte vara sant. Så det här är falskt. Det måste vara högre. Om stora f av x är en primitiv funktion till f av x, så är f prim av x lika med stora f av x. Nej, det är det inte. Det är så här att derivatan till stora f av x, det är detsamma som funktionen f av x. Så det är inte så här. Så det här är också falskt. Funktionen h av x är lika med 6x upphöjt till 2 har flera primitiva funktioner som går genom punkten 1, 3. Ja, här kan vi titta. Om vi tar fram stora h av x, så är ju det någonting x upphöjt till 3. Och trean kommer ner här då tillsammans med tvåan för att få 6 här. Och så får vi ett c. Och så sätter jag in x-värdet 1, y-värdet 3 i den här. Och så ser vi hur många alternativ jag får. 2 gånger 1 upphöjt till 3 plus c är lika med 3. 1 upphöjt till 3 är 1. 2 gånger 1, det är 2. 2 plus c är lika med, här ska det stå en 3. Inte, nu var jag lite slarvig här. Får gå och dricka en kopp kaffe. Jag tar minus 2 på båda sidor, så får jag c är lika med 1 här. Så den här primitiva funktionen som går igenom punkten 1, 3, det är funktionen h av x är lika med 2x upphöjt till 3 plus 1. Det finns bara en sån funktion som gör det. Om derivatan av en funktion g är g prim x lika med 2x, så kan den primitiva funktionen till g vara så här. Ja, då får vi ta och ta fram primitiva funktionen två svängar här då. Vi tar g av x först. Och det måste vara x upphöjt till 2. För när jag deriverar x upphöjt till 2 så får jag 2x. Och sen tar jag den primitiva funktionen till den här, så får jag stora g av x. Och då får jag x upphöjt till 3. När jag deriverar den här så kommer ju trean ner. Men det ska ju inte synas som trea här. Då får jag dela med 3. Så den här, den är sann. Det här är sant. Så svar då. Påstående. Det är sant. Så, det är bara det som är sant.